Hej och välkommen till Penser Bank och vår dragning av Beijer Group, där vi släppte ett case häromdagen. Vi har en köprekommendation och ett motiverat värde på 77 kronor. Jag heter Marcus Almerud och jag är analytiker här på banken. I korthet då så ser vi strukturell tillväxt i flera marknadssegment, framförallt på järnväg, infrastruktur men även energisidan. Vi ser en tvåsiffrig omsättningstillväxt per år de kommande 5 åren. Och den här högre omsättningen kommer att lyfta marginalerna. De har som målsättning att växa omsättningen med 10% organiskt med 15% marginal, och de var på väg dit när pandemin slog till. De har jobbat under pandemin med att plocka ner kostnaderna, och vi kommer nu in under andra halvåret här med en lägre och en stabil kostnadsbas. Och det gör att vi ser 28% uppsida. Vi tycker inte det här är inpriset i aktien. Vi ligger med ganska konservativa estimat. Vi ligger med 10% marginal 2023, 13% 2025. Och det här ska jämföras med 2% 2021. Och det här ger en 60% vinsttillväxt i genomsnitt mellan 2020 och 2025. Uppnår de 15% marginaler så finns det ytterligare uppsida i aktien. Lite grann om bolaget i korthet. Två stora divisioner, Beijer Electronics och Westermo, står för ungefär hälften var. De erbjuder Ethernet-switchar, routrar och avancerade displayer baserade i Malmö, och omsätter storleksordning 1,4 miljarder. Största delen av försäljningen är fortfarande Europa. Det finns en hög grad av decentralisering, och som jag sa att de stora slutkundsmarknaderna är spårtåg följt av energi, och även en stor del generell tillverkning. Lite exempel bara på produkterna som de säljer. Ethernet-switchar som sagt, routrar och avancerade displayer. Lite grann om bakgrunden till bolaget. De kom ju från att de var Mitsubishi Electrics distributör i Europa fram till 2015. Blev av med det avtalet och satte en ny strategi 2016, kom in i en ny ledning, började att plocka fram en högre grad av egna produkter och har nu en väldigt stor andel egna produkter i portföljen. Och de har gjort 3 stycken tilläggsförvärv i 2020-2021. Och som sagt, de växte. Det var en väldigt fruktsam strategi. De växte med 12% per år i genomsnitt 2016-2019 och var på väg mot att nå de målen när efterfrågan vek. Och som jag sa, att de har jobbat väldigt mycket med kostnadsbasen under den här tiden, och har nu en solid plattform för att växa marginalen när omsättningen kommer tillbaka. Det är lite grann av en bortglömd aktie tycker vi. Tittar man på aktiekursutvecklingen och även EPS-utvecklingen så har det egentligen inte så mycket hänt de senaste 10 åren. Och det här talar mot dem då. Vi tror att det är en av anledningarna till att det är en bortglömd story. Om vi går in lite grann då på detaljerna, vad som gör att vi gillar caset långsiktigt och vi gillar bolaget långsiktigt, så finns det ju starka strukturella drivkrafter i den verksamhet som man har. Det är framförallt två områden. Det är tågindustrin och det är energiindustrin som ligger inom Westermo, som är ungefär halva bolaget. Om vi börjar lite grann med tågindustrin så finns det klara strukturella drivkrafter för järnvägsindustrin. Det är saker som urbanisering, det är en ökad miljömedvetenhet. Man ska ha ner emissionerna i Europa. Frankrike som exempel vill förbjuda inrikesflyg där man kan åka tåg på mindre 2,5 timme. Tyskland försöker att skifta passagerare från flyg till tåg och så vidare. Och sen gynnas man väldigt kraftigt av den stimulus som är på väg ut. Så att som exempel igen så vill EU satsa mer än 50 miljarder euro på järnvägen. I USA så vill man satsa $85 miljarder och så vidare. Så att hela industrin som sådan gynnas av stimulusen. Man har drabbats av pandemin som alla andra industrier, men är nu på väg tillbaka. Det har dragit ner prognoserna, men industrin som helhet växer med 4% och där kommer man att växa snabbare än industrin. Och det här står för ungefär en tredjedel av Beijer.
Den andra intressanta drivkraften är kraft- och elnätsmarknaden. Även här så ser vi väldigt kraftig tillväxt. Klara strukturella drivkrafter. Det här står för ungefär 20% av omsättningen. Det är framförallt så är det moderniseringen av elnäten som driver det här. Kraftig tillväxt av elbilar, ny teknologi. Men framförallt så är elnäten kraftigt föråldrade och behöver uppgraderas. Så att det finns stora investeringsbehov framöver. Man räknar med att investeringarna behöver komma upp 50-70% de kommande decennierna. Och det här gör att marknaden som sådan växer med 6-7%, digitala ställverk växer med 7% per år. Och sen har vi som sagt uppgraderingsbehoven på det. Så att elmarknaden växer dels efterfrågemässigt. Elbilen är en stark drivkraft och sen har vi uppgraderingsbehoven på det. Så att vad det här då betyder för Beijer så och framförallt för Westermo som är halva bolaget och där vi ser de långsiktiga strukturella drivkrafterna, så ser vi väldigt kraftigt till. Vi ser en tvåsiffrig organisk tillväxt de kommande 5 åren. Där tåg växer med 7%, där spår växer med 10% och vi ser en 24% tillväxt på energisidan. 24% kan verka mycket, men vi har sett samma typ av tillväxt på tågsidan mellan 2016 och 2019. Så vi har exempel på där det här har skett. Och det här är det som driver den tvåsiffriga tillväxten de kommande 5 åren. Det här kommer driva marginalerna. Ni kan se längst ner till grafen, längst ner till höger att marginalerna ändå varit relativt sett stabila. Och vi tror att det kommer fortsätta. Vi kommer se en gradvis uppväxling av marginalerna framöver. På det här så räknar vi med fortsatta förvärv. Man har som sagt gjort 3 stycken tilläggsförvärv de senaste 2 åren. Vinsten räknar vi på organisk basis kommer växa med 20% per år. Så strukturella drivkrafter ligger som ett ankare kan man säga för Beijer inom Westermo-delen. På det så ser vi och kanske lite mer på kort sikt så ser vi ett väldigt, väldigt bra momentum i Electronics som är ungefär 40% av bolaget och som är ett av de områdena som har haft problem, framförallt under pandemin. Där ser vi en stark tillverkningsindustri. Tillverkningsindustrin är ungefär 40% av Beijer Electronics. Och stark konjunktur. Vi har toppat, men vi fortsätter på väldigt, väldigt höga nivåer. Vi ser en infrastrukturmarknad som är väldigt stark och som gynnas av strukturpaketen. Igen, stimulusen är väldigt inriktad sig väldigt mycket mot infrastruktur. Vi ser flera exempel på en väldigt stark infrastrukturmarknad. Ytterligare 20% kommer från skeppsmarknaden. Även här så ser vi en väldigt hög nivå av skeppsorder, den högsta nivån som vi har sett sedan 2013-2014. Och det här har lett fram till en väldigt, väldigt stark orderingång. Som ni kan se längst ner i grafen, längst ner till höger, så ligger vi på en book-to-bill som är orderingången i förhållande till omsättningen på över 1,2 gånger. Så det är väldigt mycket som ska ut i systemet och vi ser historiskt höga nivåer. Och det här kommer att driva marginalerna. Och det här är väldigt stark kortsiktig trigger. Om vi tittar lite grann på vad allt det här betyder då för estimaten och värderingen. Så ser vi som sagt en tvåsiffrig organisk tillväxt de kommande åren. Både 2021, 2022 och 2023 kommer fortsätta in i 2024, 2025. Och det här kommer driva marginalerna. Kostnadsbasen är relativt sett stabil. 50% bruttomarginaler, så det som saknas här det är volymen och vi räknar med att volymerna kommer. 13% marginal 2025 ligger under de 15% som de räknar med, men vi har valt att vara konservativa snarare än att ta ut svängarna på marginalsidan och det är på grund av historiken. Men ändå så ser vi en ganska signifikant uppsida även med de estimaten vi har. Och sätter man lite siffror på det så har vi tittar man enskilt på område för område så har vi en sum of the parts på 75 kronor.
Och skulle de nå sina målsättningar som bolaget själva känner sig väldigt konfidenta med att de kan göra, så ser vi ytterligare uppsida upp mot en 85 kronor. Och ser vi en stark marknad så ser vi fortsatt uppsida till klart över 100 kronor. Tittar man lite grann på de enskilda delarna, bara för att illustrera och titta på Westermo, B-Electronics och Korenix enskilt, så värderar vi Westermo till ungefär 50, ja, lite strax över 50 kronor per aktie, och det ska jämföras med nuvarande kursen på ungefär 60. Så det är också ett annat sätt att titta på det som visar på värderingen och hur att den är ganska attraktiv. Tittar man lite på känsligheten, vi använder en back på 10% när vi i våra beräkningar. Skulle risken i bolaget komma ner och vi skulle gå ner mot en 9% back, så ser vi igen ett fundamentalt värde som går från en strax över 90 till nära 120. Så att det finns ganska stor uppsida, potentiell uppsida, om risken skulle komma ner, om estimaten skulle komma upp mer mot de nivåerna som bolaget själva räknar med. Så att sammanfattningsvis kan man säga att strukturell tillväxt med kortsiktiga triggers, uppsida i estimaten, uppsida i marginalen, uppsida i värderingen, men även med konservativa estimat, så ser det fortfarande väldigt, väldigt attraktivt ut.